Mamma, jag vill inte vara som du. Jag vill inte vara deprimerad och dö. Jag vill överleva. Jag ska skriva en lista på allt jag måste göra för att inte bli som du. Klippa av allt hår. Alla säger alltid att jag liknar dig. Jag tror den är paj. Förlåt. Vad har du gjort? Vad fan? Ta aldrig hand om något som lever. 6 veckor ska vi åka och hämta henne. Du försökte ta hand om mig och sen gick det åt helvete. Vad händer om man korsar en abborre och en mört? Bara. Det blir abort. Jag fattar inte skämtet. Ni vet att det var spya på den bänken i morse, va? Haha, jättekul, Sasha. Vet du att pappa inte har skrattat sedan du dog? Jag måste få honom att skratta igen. Tror du att jag skulle kunna bli komiker? Du vet, man måste ha humor om man ska bli komiker. Jag är en gurka. Bli comedy queen.